God eftermiddag Sverige! Kul att se er igen. Jag är tillbaka med ett nytt avsnitt av min vlogg där jag pratar vanlig svenska. Välkomna hit. Fantastiskt kul att se och läsa era fina kommentarer som ni skrev på min förra vlogg där jag pratade lite om min bakgrund. Jag berättar ju att min mamma är från Polen och pappa är svensk, och hur det var för mig när jag var liten att lära mig polska. Egentligen så har jag mycket mer att berätta om det, men det tänkte jag spara till en annan film helt enkelt. Jag läste era kommentarer. Det var intressant att se att det finns personer som har blandad bakgrund precis som jag. Någon vars föräldrar var från Kanada och USA. Någon var en blandning mellan Frankrike och Polen. Någon var, jag tror det var Tyskland och Holland. Så att det var väldigt intressant. Plus att det var några av er andra som skrev också. Det var någon från Grekland och så. Det hade varit mycket intressant. För jag är nyfiken på varifrån kommer alla ni som lyssnar på mig. Vilka länder har vi här? Ni får hemskt gärna kommentera. Plus att jag tänker att alla era kommentarer kan ju vara tips och förslag för mig på ämnen som jag kan prata om och diskutera här på vloggen. Då blir det ju lite ändå som att det blir nästan som en dialog mellan oss. Så har ni förslag på saker ni vill att jag ska prata om? Har ni frågor på något ni hör som jag berättar om? Skriv jättegärna. Och skriv också från vilka länder ni kommer. Berätta lite om er bakgrund. Superintressant att läsa. Så kul. Men idag så funderar jag faktiskt på att prata lite om SFI och grundläggande, hur det är att jobba på SFI och om jag tycker det fungerar bra eller dåligt. För jag just nu så är jag 50% på SFI och undervisar i en D-klass, och sen så är jag 50% på grundläggande svenska som andraspråk, delkurs 1 och delkurs 2. Och jag har jobbat väldigt många år nu med SFI, men inte så länge på grundläggande faktiskt. Det är väl bara 3 år ungefär. Men jag har redan fått lite erfarenhet så att jag kan ha en åsikt om vad jag tycker om utbildningarna. Vad som är bra och vad som inte fungerar så bra enligt mig. SFI, om vi börjar med SFI. SFI består av 4 kurser. Vi har A-kursen, B-kurs, C-kurs, D-kurs. D-kursen är sista kursen, och SFI är också uppdelat i 3 studievägar. Studieväg 1, elever som inte har någon studiebakgrund från sitt hemland. Oftast elever som inte kan skriva på sitt eget språk. Studieväg 2, man har kort skolbakgrund. Man kanske har gått grundskolan i 4 år eller i 7 år eller 8 år, och sen har man slutat. Och sen har vi studieväg 3 där man oftast elever som har längre studiebakgrund. Man har avslutat gymnasiet, men till och med att man har studerat universitetsutbildning i sitt hemland. Och jag har jobbat på alla studievägar, så jag har erfarenhet hur det är att träffa elever på alla studievägar. På SFI har vi ju kontinuerliga intag. Det betyder att elever börjar hela tiden.
man hoppar in, det är väldigt tydligt på SFI, man börjar ett visst datum, man hoppar in i kursen, men det finns ju inget slutdatum. Eller hur? Jag vet inte hur många är det som går på SFI. Ni får gärna skriva i kommentatorsfältet. Eller om ni har studerat på SFI. Jag är superintresserad av era åsikter också. Vad ni tycker är bra och inte bra och era erfarenheter. Men jag bara tänker, om jag hade börjat en språkundervisning. Okej, jag kommer in i en klass, men jag vet inte när är kursen slut. Alltså ska jag studera 3 månader eller 3 jävla år? Det är en stor skillnad. Så det är det som är lite så jag känner med SFI. Jag tänker, om en elev kommer, när är kursen slut? Jag vet inte. Det är du som bestämmer det. Det beror på hur snabbt du lär dig. Och jag bara tänker, om det hade varit jag hade ju tappat min motivation. Alltså om jag inte vet om jag ska studera i 3 månader eller 3 år, så känns det som att det spelar ingen roll. Det är inte så viktigt om jag anstränger mig. Men om jag hade vetat, okej, jag har 6 månader på mig att klara den här kursen. Jag måste planera, jag vill veta exakt vad är det jag ska lära mig i den här kursen. Och en annan sak på SFI, det är ju att de här kurserna, A, B, C, D kurserna, de är anpassade efter vilken studiebakgrund man har, men inte vilka mål eleverna har och vilka ambitioner, planer i framtiden. Så det betyder att det kan vara elever i en kurs som vill studera på universitetet. Någon vill jobba som lokalvårdare, någon vill vara barnskötare, någon vill bli lärare, någon vill bli undersköterska till exempel. Och på SFI i kursplanen står det att vi lärare, vi måste anpassa vår undervisning efter varje individ. Det betyder individanpassa. Utifrån varje elevs bakgrund, förutsättningar. Men hur ska jag som lärare kunna individanpassa om jag har 20 elever som vill olika saker i framtiden? Hur ska jag som lärare kunna hjälpa dem att jobba med... Ska jag ge en text som handlar om att jobba som undersköterska? Ska jag ge den andra eleven en mer akademisk text och träna idiomatiska uttryck och läsa mellan raderna? Eller hur ska jag göra i en och samma klass? Det är det jag känner att SFI fungerar inte när det ser ut på det här sättet. Då är det ju mycket bättre om man hade kunnat samla alla elever som vill ut snabbt i jobb. Att man har en SFI-kurs där man går och fokuserar mycket på just alltså lära sig mer om yrken, ett mer fokus på ett yrkesspråk, kanske ha lite praktik, mer det här vardagliga. Och sen att ha SFI-kurser som är anpassade för elever som vill studera vidare, som vill lära sig att vara redo för högre studier. För de utbildningarna och texterna, lektionerna, uppgifterna, läxorna, de är ju 2 helt olika sätt man behöver studera. Så vi hade ju behövt att dela de här klasserna
det skulle kunna vara 3 olika kurser. En som är man vill ut i jobb direkt. En kanske en kurs där man läser lite blandat så som det ser ut nu. Och så en renodlad kurs för akademiker som vill studera vidare på universitetet. Men det som är så intressant, det är nu att regeringen har kommit med ett förslag. De vill, eller inte ett förslag, men de vill att Skolverket ska undersöka just detta. Och jag läste en rapport idag och jag blev så glad för att de är inne på just de här bitarna, att göra om kurserna på SFI just utifrån elevernas mål och behov, istället för att alla ska lära sig det här funktionella språket. Men det är ju viktigare, vad behöver vi språket till? Det är det viktigast för att vi ska öka motivationen och sen också sätta tid på kursen. Kursen börjar där och slutar här. Det tror jag är superviktigt och jag blev glad. Så regeringen har lämnat det förslaget till Skolverket. Skolverket ska titta på detta och komma med sina förslag hur man kan ändra kurserna på SFI. Men det kommer att ta tid. Det ska vara klart i december 2025. Men det är bra att de börjar med det. Samma på grundläggande. Jag förstår inte varför. För det är ju så här att när man är klar med SFI och man vill ha någons utbildning, låt oss säga undersköterska eller barnskötare, det är ju oftast de med lite lägre utbildningskrav. Men då måste elever ändå klara grundläggande. Alltså alla delkurser. Nu vet jag att det ser lite olika ut i olika kommuner. Men hos oss till exempel, då måste man klara delkurs 1, 2, 3, 4 på grundläggande svenska som andraspråk för att sen kunna då läsa till undersköterska till exempel. Men på grundläggande där ingår det ju till exempel att man ska göra novellanalyser och skriva krönikor och alltså väldigt svåra exempel. Och nu ringer det här. Väldigt svårt. Så då fick jag nästan klippa ihop de här 2 klippen för att det ringde i telefonen. Typiskt va. Jag var precis på väg att prata så jag ska försöka fatta mig kort här. Jag pratade om grundläggande svenska som andraspråk. Att man måste klara delkurs 1, 2, 3, 4. Och det är supersvårt för att där ska man läsa skönlitterära böcker, man ska kunna läsa mellan raderna, man ska kunna göra novellanalyser, skriva krönikor. Alltså det är väldigt hög nivå och tyvärr är det många elever som inte klarar de delkurserna som måste sluta. Och de behöver klara grundläggande för att kunna läsa de här yrkeskurserna. Och det tycker jag tycker det är katastrof. Varför ska en barnskötare göra en novellanalys? Utan de borde ju kunna fokusera på det som är viktigt. Den svenskan som är viktig i deras jobb, en yrkessvenska. Men här ska också regeringen och Skolverket titta på och göra nya yrkeskurser på grundläggande nivå. För just nu så är alla de här yrkeskurserna för det mesta gymnasiell nivå. Alltså på gymnasiet. Det betyder att man måste först klara grundläggande för att kunna söka de här gymnasiala yrkesutbildningarna. Inte i alla kommuner men på många platser i landet. Och det
det vill regeringen ändra på nu. Att kunna ha yrkeskurser redan på grundläggande nivå. Att ha sådana här kombinationskurser, kombinationsutbildningar där man dels läser då om yrket. Om det kan vara då något speciellt, trädgårdsmästare till exempel. Man har lite praktik, man tränar yrkesspråk. Men sen också att man kan kombinera det med svenskan så att man samtidigt tränar upp sin svenska. För det visar sig att de här gymnasiella kurserna, yrkeskurserna, gymnasiella, de är alldeles för svåra. Det är för svåra texter, så eleverna behöver ha en högre nivå i svenskan för att kunna klara de kurserna. Så nu, kort, så har regeringen också beslutat om att Skolverket ska titta på detta och komma fram med förslag till 2025. Så jag hoppas det händer någonting positivt här som gör både SFI och grundläggande till bättre utbildningar där fler människor kan få utbildningar som passar deras mål och att fler kan komma ut i arbete. Tjoff! Det var allt för mig idag. Där fick ni hela mina åsikter om SFI grundläggande. Vi ses i nästa film. Ta hand om er. Ciao!